Vad jobbar du med, Tommy? Det är en vanlig fråga. Det är bland den vanligaste frågan. Alltså, hur kan man få liksom chansen att jobba utomlands så som du har gjort? Jag startade eget 2013. 2014, 2013, 2012. Ja, någonstans där. Jag minns inte riktigt. Men då jag kan ju det här med programmering. Det är ju det som är datanörd, IT. Så jag startade ett eget företag och jobbade som konsult. Och då det är med på film här. Såg du det? En kamera så gick det. Pinsamt med folk som går omkring med kameror. Då måste man ju ducka när det dyker upp. Men programmering, IT. Jag är duktig på att programmera och ha teamlett inom det. Och då kan man ju, behöver man inte jobba på samma plats. Så jag kan ju ta med mig datorn och slita med den och springa iväg och jobba någon annanstans. Så det gjorde jag redan då 2013. Jag minns knappt vilket årtal det var så länge sedan. Så då startade jag mitt eget företag och jobbar som konsult inom IT. Och jag är programmerare, fast jag är webbutvecklare, utvecklare, IT-konsult, även teamledare då inom det här. Och coachar både indier och svenskar och engelsktalande eller Cardiff-boende. Men så det är väl egentligen det. Och vad jobbar Sara med då? Ja, men hon sköter ekonomin i det här. Så hon fakturerar mina timmar som jag har jobbat åt konsulter eller kunder. Så ja, det är väl en bra summering av det hela. Och sen har vi då svidat om och gjort ett spanskt företag nu då, eftersom vi ska bli spanjorer och få lön i Spanien och betala skatt i Spanien. Så ja, vi är helt enkelt spanjorer som har ett IT-företag med kunder i Sverige. Det är väl det som är det primära att tänka då. Men just det här med att ha kunder och grejer. Och den kunden jag jobbar mest åt gör ju att jag måste jobba typ så här 8-5 hela tiden. Eller ja, så som jag skarvar då 9-5. Eller 9-6. Eller 9-7. Men 9 börjar jag på morgonen. Vilket gör att då kan man ju liksom gå upp lite senare och ha lite gött. Jag tycker hela min kropp verkar må hur bra som helst med att börja jobba klockan 9. När jag började jobba klockan 8 och man skulle in till kontor, då behövde man ju åka in en och en halv timme, eller gå upp en och en halv timme tidigare för att duscha, klä på sig kläder så man var decent. Transportera sig till jobbet, vilket kan ta allt från en halvtimme till en timme. Eller ja, man kan ju åka ännu längre, men det är väl rimligt. Så då sa jag till dem att, men du, vänta lite, när jag konsultade åt dem, jag åkte in på kontoret hela tiden. Då sa jag, men vänta lite, jag kan ju vara snabbare igång och mer effektiv direkt när jag vaknar. Så det är min mission nu, jag går upp klockan 9, första mötet är 9:15. Och det passar mig väldigt bra. Himla härligt. Och nu, ni som har undrat här var det är någonstans i bakgrunden här. Några av er kanske redan känner igen. Om ni redan vet var jag är någonstans, så säg till. Skriv ner det i kommentarerna. Men det är ju då Europabalkongen heter det här. Eller Balkon de Europa. Och då är det så att jag, Lasse, min bror, vi har åkt hit över dagen. Han ska kolla på lite möjliga fastigheter här. Titta om det finns något intressant. Medan jag har suttit här och jobbat nu på Balkong de Europa, hotellets cafeteria, eller vad det heter. Men nej, nu ska jag kila in mot stan. Batteriet börjar ta slut i datorn, så nu får jag ju sätta mig någonstans där jag kan ladda. Och så ska jag se om Lasse dyker upp här någonstans. Men gött, vi hoppas ni fick svar på vad vi jobbar med. Vi ses i nästa film. Puss! Oh.